I den här videon hittar jag en hemlig lapp från den mystiska gubben. Luke kommer sedan med ett tips på en ledtråd som får oanade konsekvenser. En liten pyssling har förföljt oss under hela dagen och filmat oss med sin kamera. Och när vi förföljer pysslingen så upptäcker vi någonting helt sjukt. What? Vad är det där för någonting? Så se till att lämna en tumme upp på videon och ge dina bästa tips i kommentarsfältet på vad vi ska göra härnäst. Du har väl inte missat min alldeles egna t-shirt som finns på pondai.se? Ja? Vad är det för någonting? Vi står just nu utanför St. Luke's Hospital. Det är alltså sjukhuset inne i Brookhaven. Och jag är inte här för att jag bryter benet eller har hosta eller har råkat svalt en gammal strumpa. Nej, nej, nej! Utan anledningen är för att en av er, mina vänner, en av er skrev ner i kommentarsfältet på förra videon att det finns en hemlig gång inne i sjukhuset. Där vi kommer få reda på mer information om den hemliga mannen. Och den hemliga gången ska tydligen finnas bakom en dörr här. Okej, det är inte bakom den dörren. Är det... Okej. Okay. Oh, vi måste vara här va? Är det här här? Okej, okay. Det här var nytt mina vänner. Det här är helt nytt. Okej, okay. All right. Vänta, det är massa bråte här. Man kan inte göra så mycket mer här. Eller vänta, kan man gå vidare här? What? Skojar du med mig? What, vad är det här för någonting? Okej, okay. Så det här har alltså någonting med den hemliga och mystiska gubben att göra. Jag vet inte riktigt. Vänta nu. Är det där en lapp? Det är en lapp. Det står något skrivet här. Alla sa till mig att du skulle bli annorlunda den här gången. Men ändå så repeterade historien sig självt. Jag kan inte riktigt sätta fingret på vart kraften kommer ifrån. Men det verkar som att den är bortom vår värld. Kanske kommer vårt förflutna att visa oss vägen. Rackars bananer! Okej, okej, vad tusan kan det betyda ens? Jag är faktiskt vem är det där borta? Hej, vem är du? Sluta filma mig! Vänta, är det där en sån här liten pyssling igen? Va? Kolla på oss! Vänta nu, det här är inte första gången det är en liten pyssling som springer omkring och tjuvfilmar mig. Vänta, sprang in här va? Hallå? Ursäkta? Jag vill inte regna illa. Jag undrar bara vad ni håller på med. Var springer ni runt och filmar mig hela tiden? Jag fattar ingenting just nu mina vänner. Okej, okay, vi gör så här nu. Vi tar och springer ut här igen. Jag behöver få lite hjälp. Jeff är just nu borta och leker med sina polare. Mummy har ingen aning vart han är. Yumi, hon håller på att ta hand om Sara och Mia inne i Bloxburg. Så jag har bara en person kvar att prata med och få hjälp med. Och det är Luca! Från Disneys nya film. Rackars bananer, vad roligt. Tjena dig Luca, läge med dig. Vad gör du för någonting? Hej Tommy, jag planterar lite nya groddar. Fint va? Ja, de är ganska fina, absolut. Åh, jag är faktiskt jättehungrig. Jag vill ha massa groddar. Nam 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 nam. Nam nam. Nam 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 nam. Akta, kliv inte på dem Tommy. Det där var så gott. Jag har inte ätit någon frukost, så det var väldigt gott att äta lite groddar. Inte groddar Tommy. Grodor! Men vad? Åt jag precis grodor menar du? Okej, okay, man brukar skämta att man har en groda i halsen. Men nu kan man själv säga att jag har en groda i halsen. Så jag förklarade för Luca om allt det mystiska som har hänt på det senaste. Och Luca sa att han nog har en ledtråd bort över kyrkan som kan hjälpa oss. Så vi åkte fort från tusan bort till kyrkan. Okej, Luca, varför har vi gått hit till kyrkan igen för? Vad är det du visa? Du måste gå in och ringa på klockan, Tommy. Okej, all right, då gör jag väl det. Vart är det man gör det då? Oh, vänta, jag tror den här man drar i. Okej, okay, då gör jag det, Luca. 1, 2, 3. Oh! Precis som jag trodde. Vadå? Att det låter när man drar den där. Det blir inte så himla konstigt. Nej, gå ut och kolla på taket. Okej, okay. Taket menar du? Right to doodle. Vad är det som händer då? Okej, okay. Jag ser ett tak. Jag ser en himmel. Jag ser en kyrka. Det är inget konstigt här alls. Jag ringer på klockan nu. Okej, okay. All right. Ring på klock. What? Vänta nu, det är som ett litet hus där uppe. What, skojar du med mig Luca? Okej okay, mina vänner, vi måste ta oss upp här och kolla lite närmare. Okej, okay. Upp med en stege, boom. Jag undrar vad som finns där. Ja men vi kan göra så här. Om du går in och drar i den där spaken Luca. Kolla, det är den här som lyser upp då. Det ser ut som att det är någon form av pysslinghem. Att det är någon som bor här på taket som är väldigt, väldigt liten. Okej, okay? Du kan dra i ringklockan nu. What, vad är det här? Okej, okay, all right. Vem är det som bor här uppe i det här lilla huset? Mina vänner, skriv i kommentarsfältet. Jag behöver all hjälp jag kan få. Vad såg du för någonting? Jag vet faktiskt inte riktigt var det var. Det var jättekomt. Vänta, var det där borta? Pysslingen där borta. Den springer bortåt. Kör efter honom. Det måste vara någonting. Den där gamla mannen måste ha någonting. Vänta, va? Bort tog hon vägen?
Vart är den där pysslingen i vägen? Åh oh, nej, det blev mer mörkt också, Luca. Vi måste ta fram, ficklampa så vi ser någonting. Vart tusan tog den där personen vägen? Det är så konstigt verkligen. Okej, vi letar överallt här. Under bilen kanske. Vart tusan tog vägen? Rackars bananer. Vad är det här för någonting? Okej, jag tror vi får... Luca? Vänta, vad? Luca? Hallå? What? Hur kommer det så att alla försvinner? Luca? Wow! Tone, kom hit! What? Skojar du? Vad är det här för någonting? Det är en hemlig gång! Wow! Vad är det här för ställe egentligen? Vänta nu. Vänta nu, Luca. Jag känner igen det här stället. Kom, häng på, Luca. Jag är ganska säker på min sak. Jag tror att inne i biografen i Brookhaven finns nästa ledtråd. Jag är ganska säker att springer man bort till biografen inne i Brookhaven, då är det en scen från den filmen som är inifrån den här hemliga grottan. Där! Titta! Titta, Luca! Det här är exakt det stället ju! De här två märkena på sidorna, gubben står mitt i gången. Vad är det här för någonting? Wow! Okej. Vad tror ni, mina vänner, att det här har för någonting med gubben och de små pysslingarna att göra? Eller kanske till med spelmästaren? Skriv ner i kommentarsfältet. Det kanske är ett hemligt högkvarter. Så kan det faktiskt vara, men vi springer tillbaka till den hemliga grottan nu. Okej, då ska vi lista ut var... Okej, där är den. Det var exakt den här vinkeln vi såg, mina vänner. Vänta, kan man klicka på den här? Nej, det kan man inte. Det är en strömbrytare här. Då slänger man av allting här inne när det kommer till elen. Okej, ta det väldigt lugnt nu. Wow, vad är det här för någonting? Det verkar vara någon form utav laboratorium. Här är en massa knappar. Det är två strömbrytare här som man inte kan slå av eller på. Här är också några knappar. Wow, de kan man aktivera. Kan du räkna, Tommy? Okej. 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 är lika minus 11. Vänta nu. 1 plus 2 är 3. 3 plus 3 är 4. 4. Nej. Vänta, va? 1 plus 2 är 3. 3 plus 3 är 6. 6 plus 4 är 10. 10 plus 5 är 15. Minus 11. 4 ska det vara. Rätta svaret är 4. Vänta nu. Kan det betyda att det är 4:an som ska lysa bara? Boom. Vänta nu. Slå sån här på då. Rackars bananer, det verkar inte som det. Okej, vi måste... Vänta, här ligger någonting mer. Okej, det är ett blankt block. Jag trodde det var en ny lapp. Det verkar inte som att man kan göra så mycket mer. Men kolla, det är en massa rör som går här. Jättemycket konstiga rör. Jag vet inte riktigt vad det är för ställe. Ja, det är bra, Luca. Stå där och försök lösa det där. Frågan nu är, ska vi... vänta, här kan man komma emellan. Kolla. Okej. Luca! Tjena! Du, jag har hittat ett ställe man kan komma ut på här. Åh, häftigt! Ja, verkligen. Luca, ser du den där personen där borta? Är det pysslingen? Jag tror det. Att han skriver någonting till oss. Men jag förstår inte det där språket. What? Nej, kom tillbaks! Fort, vi springer efter. All right, it's done, mina vänner. Ut på äventyr igen. Nej, jag är för... sådär. Wow, vad är det här stället? Okej, vi verkar som att vi är i en grotta nu. En hemlig grotta som det verkar ha någon små pysslingar som bor här nere. Eller någonting sånt. Och ser ni de här rören i marken också? Wow, okej. Ser ni, här går de här rören som vi såg invändigt. De går in till Brookhaven. Men vad är det de ger Brookhaven för någonting? Vad är det som åker i rören, mina vänner? Jag undrar om det är el och vatten. Jag tror inte det är det. Det känns som att det här är någonting annat. Vänta du, hur kom vi ut härifrån? Nej, det känns som att vi gått vilse. Vänta, här kommer vi ut. Äntligen ut är det fria igen. Det här var ett riktigt svettigt äventyr och vi kommer nog ett steg närmare på vad det är som händer inne i Brookhaven. Skriv en kommentar i kommentarsfältet vad du tror det är som händer. Vi behöver all hjälp vi kan få. Ha det jättebra nu, så ses vi i nästa video. Bye bye!